Jag tycker vi tar och kollar i våran potion-låda här. För att till exempel så har vi liksom så här swiftness potion. Vi har increased defense by 8. Ja, vi kan ta massor. Ja. Det är skitbra. Och typ increases night vision. Vi ser. Grants invisibility, fungerar det? Nej, jag tror inte. Increased arrow speed and damage, det är du vill då. Vad har ni för rustning? Det är så som du, full maten. Jag behöver ta lite så här. Attackers also take. Den här increased mana regeneration, den vill jag. Vi tar lite sån här potion. Tog du mana sånt där nere? Ja. Jag tog inte den extra grejen, men jag... Jag tror jag gick ner dit någon gång ibland. Typ aldrig. Vi ser. Marcus? Ja? Jag gör två hattar till oss, tänker jag göra. Fast där vi har 8 defense på dem. Ja, det kanske inte är bra att göra de hattarna då. De ger bara 6 i defense, de hattarna. Vad ska du ens göra hattar då? För den är 12% increased range damage. Och sen 7% increased range critical strike chance. Har inte vi sån range damage grej? För att jag har den en sån på mig. Som har 15 increased range damage. Men jag vet inte, jag tror vi har fler än här. Jakob, i alla fall ta potions. Vad ska jag ta för potion? Increased magic damage. Det är den jag har, ja, precis. Okej, vi har två av de andra. Om du använder melee så... Här uppe finns potions i den lådan. Jag tog archery. Ja. Increased defense, det var en som jag vet. Swiftness potion är också alltså. Vem ska ha defense potion? Jag vet inte. Jag har en poetry. Man har alla vanliga healing potions? Ja. Jag har sån här vanlig healing potion bara. Ja, ja. Okej, jag är redo. Ja, vi måste ändå natt. Ja, men det är absolut inte natt snart. Vi har bara 5 minuter på oss nu. Ja, vi måste inte dra exakt. Vi var ju oss för att åka hem till mig och allting. Så. Ja, men packa ihop, tänkte jag. Ja. Varför kommer den jätte? Den är trasig. Jag testar koppla det på ett annat sätt. Mm, det ser jag. Ska ni köra med sån här boulders, eller? Fast var rädd om att om ni kör med det, att ni inte dödar varandra. Ja, just det. Vi kommer ju döda som fan själv ju. Nice. Ja. Det kommer ju vara sämst på, just det. Men det är ju det att vi står alltid på de här. Jag gör det i alla fall. Jag har nuggat oss marken. Ja, jag vet. Och det är därför det är skitsvårt att träffa någon. Ja, men det är ju kaos i sådana här fighter. Vi kommer ju aldrig se om du får följa med oss på bugs eller. Nej, det kanske inte. Det finns nere rätt lätt att akta sig på den här deras skott som de skjuter. För de är så långsamma. Så man verkligen tänker på deras skott när de skjuter. Så man måste akta sig på dem här sen. Kan de inte vara precis bredvid varandra eller vad? Måste bli så många varje, så två varje som varje grej. Det är så alla andra bygger så här. Tänk att det blir... Det är sådana här. Får ju två stycken sådana. Nej, så är det att vara en bug typ. Man kan få två till tre stycken eller något. Nej, det är inget man ska. Ja, jag testar en här. Går det? Ja, det. Men det ser bättre ut nu. Det här ska fungera. Nej, men det fungerar bara inte. Det är knäppt. Alright.
kan köra target practice. Mitt portion. Jag tar och lämna grejer och skiten. What the fuck is also? Also any... If there's hearts nearby on the ground, is that you don't want to work? Sorry. Nearby. You know, so I don't know around the ground system. Also, I'm gonna have it, I think. Ja, det är bra. Han som vi alltid attackerar, han med grönt öga. Ja. Han är den svåraste. Ska man döda han med rödbrutt först? Sorry. Nej, det är ingen idé att vi försöker med den röda om vi inte kan ta ut den gröna först. Nej, men det står det att man borde döda den röda ögat först? Det stod inte. Stod det? För den röda var ju ingen fara. Han attackerade inte så lätt om han inte har det i sikte precis. Men då dör vi den röda först. Eller då dör vi gröna först. Ja, den gröna måste vi döda först för han skadar mest och... Ja, vi gör det. Musik vi kör, jag borde höra mig själv hugga. Mm. Ah, klockan är. Klockan 9. Den är 10:30. Så blir din blir natt om 50 minuter. Kommer ta evigt. Ska bara fubba till oss natt då. Gör man det. Kom igen. Varför är det så? Ja men fan. Du skrev ju såhär konstiga tecken. Nej, det var inte så. Jag hade hår va? Var den andra så? Nej, jag hade hår va? Vad dog här på? Ser du när den var removed från Terraria? Ja, solen börjar gå ner här då. Fan, det är lättare att fixa de här hjärtarna. Ja, det var bra om vi har monster inne, bra om de går runt och trycker på knapparna. Det är dåligt. Nej, får vi, säga. Vi borde sätta bakgrund just på underdelen här, då kan de inte spana på marken. Vi borde lappa ner. Jag tycker inte de är stanna. Jag är typ alltid här uppe på planken. Mm, jag är alltid här på. Jag är typ här uppe mest. Det är så target practice när man står här. Och så bara, det kommer en massa slimes. Är vi redo så nu då? Ja, jag är redo. Det är kväll redan. Nej. Ja, det är så. Jag kanske kan svara nu, så att jag säger. Hej, Marcus! Känner du någonting ifall man gör... Vet du vad du ska göra? Vad? Vet du, det är bara du som kan göra det här väl? Sån där multi... Det är snesan... fan, vad svårt att säga det. Kan kolla... Hur skriver man på Terraria? Har ni pengar och så nu? Nej, inte.
Har ni pengar som ni kan hylla så? Ja. Vad gör du nu? Ändra till någonting? Du blir ju natt nu då. Så du? Ja, det blir natt nu ändå, så vi skulle bara kunna vänta oss. Ja, vad väntar jag på? Men vi skulle ändå kunna veta det nästan. Något sånt skulle det vara. Har han skrivit. Ja, men ska jag testa spana nu? Men är vi alla redo någon sån nu? Jag är redo. Okej, okay. Jag är redo. Okej, okay, den personen som ögonen siktar på den här tiden. Mm. Han springer iväg och så får de andra liksom skjuta den ifrån. För om vi alla dör samtidigt så kommer ju fan... Ja, men hur långt ska den springa iväg? Så de kommer nog följa efter den. Nej, men alltså han springer typ ner någonstans med de andra så jag får skjuta ut. Ja. Okej, den som ögon följer efter är går den neråt. Ska spana nu? Ja. Jag kan inte. Han ser solen gå ner bakom. Ja, jag vet vad som blir med innan. Jag inte tycker jag tiden. Har du bara blivit? Var beredd där, ni spanar någon snäll som är säkert. Jag måste ha en arc recursion sen. Jag måste gå och fylla på mina grejer. Ja. Jag ska måste ha den sen. Let's go! Vad gör Jakob potions? Ja, jag har. Jag har vanliga healing potions. En massa potions som ger bättre skjut eller någonting. Finns det? Nej, jag har inte. Ja, finns det sådana? Bara pilar. Ja, skjuter du. Ja, kom igen. Mm? Ja. Kan inte. Vad som menat. Ja, det kommer strax. Ta inte skada, Andreas. Får man skilja. Så nu, spana. Nej, jag kan inte. Du måste höra den här låten annars. Nej, jag tror det. Så. Nej. Nu kör vi. Ding, ding. Så. Okej, det är den gröna. Du skjuter den röda, va? Nej, den gröna. Nej, gröna. Vad var det, den röda som skjuter loss i? Ja, vadå? Det är ju han som är lättast. Det är därför vi måste ta ut den gröna först. Ja. Ja, men vad fan, så ändrar den automatiskt grej. Nej, du gör en sån! Jävla skit! Åh! Och så ner! Ja, jag tar någon annan. Ja, jag tar mig. Hatar någon grunt så? Ja, det är du! Jag går där, är du vilken liv har jag? Jag kommer att säga så. Jag har 150. Jag har så mycket liv, jag kommer inte dö nu. Håll dig levande, okej. Okay. Ja, vad du håller jag nu. Okej, han är på väg hit. Nej, jag kommer inte ta. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Skynda er! Jag är här! Jag kommer också. Håll dig vid liv, jag går. Men fan, skjuts jag. Det är en dum sak vi gjorde egentligen. Vet du vad det är? Va? Jag läste det att de kan inte skjuta igenom vanlig... Vanlig vadå? Vanlig vägg kan de inte skjuta igenom. Fan vad, jag kan inte akta mig på den. Jag kommer snart dö! Wow! Mitchell! Håll dig nu! Jag kommer dö först, det är lugnt. Nu har han behållit levande. Jag försöker bara akta mig inte. Aaaaaah, jag kommer dö! Jag har inte så mycket liv. Lever du, jag kommer dö? Kom igen, Marcus, vi måste skynda oss nu. Lever du eller? Ja, han lever. Ja, bra. Jag dog precis. Nu kommer han. Wow! Okej. Wow! I'm pumped up!
Kom in, Anders. Kom igen! Jag är här. Oh. Kom igen! Oh! Ah, han dör så jävla mycket! Jag vet, det är därför vi måste få ut han först! Ah! 6 000 liv, 5 000. Ja! Nej! Starta om datan, kommer det upp på skylten! Men vad fan? Du borde starta om datan för lite! Ja, men det sa att jag skulle ta scenen hela tiden! Nu skjuter han el, det är lugnt! Ah, jag kommer dö snart! Det är bra, akta bara fällen! Ah, jag dog! Jag har dött nu. Jag har jättelite liv kvar. Ett skott och jag dör. Jag håller mig liv i några sekunder bara. Det är lugnt tror jag. Okej, jag är uppe. Ja, bara Jakob hinner spåna också. Shit, han skjuter så jävla mycket elva. Kom igen Marcus, kom igen. Ja, jag är snart där. Varför tog du inte fyller på ditt liv? Jag gjorde det. Okej, här. Det är lugnt. Den är själv. Den är själv? Ja, det kommer ju till mig skit själv! What? Nej, han är bara en... Han är snart 3000 liv bara! Bara! Ja, jag dog! Ja, jag är död snart också! Jag är också död! Du kan ju få så mycket liv! Kom igen! Akta dig, kom! Ja, spring mig ifrån! Jag lever! Vad ser du om det var tillräckligt? Jo, det var det! Kom igen, ut i huset snabbt! No, jag måste släppa hela tiden! Han dödar hon! Oh my god! Jag går dö! Vad gör ni? Vi måste ha en ny nurse! Vi hinner inte! Vi hinner inte göra någonting! Det här går inte! Han har så mycket likvart runt det! Bara 2000! Oh my god! Det är lugnt, det är ja! Han är så jävla rolig! Han har bara 700 nu! Ah, jag dog igen! Du dör inte! Nej! Nej, du dör inte Andreas! Man sprutar du får inte dö! 260 lik kvar bara! Jo, jag är framme! Jag kommer hit med! Kom igen, Han har bara 260 liv eller någonting kvar! Ja, jag vet, jag försöker att ta hela tiden! Yes! Ja, jag fick död på han! Bara han kommer nu! Fuck, jag har så mycket liv! Okej, jag får dö först nu. Han är inte så farlig han. Nej, inte just nu är han inte, men undrar när han kommer bli CP. Jag kommer dö, jag kan väl döda mig själv. Fyll på livet också då. Det var inte bra att döda dig själv där. Varför ska du döda dig Andreas? Men jag hade bara lite som helst kvar. Ja men vi har ändå inte sjuksköterskan. Ja just det, fuck. Är det Blood Moon? Nej det är inte. Oh my god. Måste han vara så jobbig? Försök hålla dig vid liv Marcus. Ja, han blir så CP nu! Shit! Men du, vad han kan göra nu då? Han skjuter lasrar! Han skjuter bara en hårdare laser. Shit! Han skjuter massor lasrar! Bara han har det i siktet! Hoppa upp och ner hela tiden, för då... Jag vet fan, jag kommer dö snart. Jag har aslit liv, jag fattar inte hur jag kan göra så länge. Jag med! Jag ser... Snabbar, dö inte! Jag har inte alls mycket liv, du vet. Ja, men vad fan? Håll dig bara vid liv en liten stund! Jag kan inte leva! Kom igen! Yes! Oh my god, jag har 2 liv kvar! Oh my god! Ett potion direkt när ni kommer ut! Vilket jag har gjort! Jakob! Vad har du gjort? Oh god, jag kommer dö igen! Han är efter mig! Håll dig vid liv, håll dig vid liv! Kom igen! Vad är han? Vad gör du, Jakob? Jag är här borta! Jagar hit han! Försökte göra förr. Shit, han har så mycket liv. Oh god! Okej, jag kommer igen. Han har 5000 liv kvar! Vi är klara här! Och det börjar bli dag! Oh my god! Jag håller på där! Nej! Gör inte det! Jag kommer dö först! Jag lever! Kom igen Andreas! Han lever! Fast jag kommer typ dö nu, har ni tid? Ni börjar leva! Snälla, lev! Kom igen! Jag vill liv! Snälla, lev mer! Yes! Jag kommer dö igen snart! Oh my god! Är du? Oh my god, vilken approach! Lev bara! Okej! Jag kommer dö!
Det lugnt, jag lever nu. Lev, Marcus. Kom igen, lev. Ja, jag försöker. Vilket liv har han? Han har, jag vet inte. 2000! 2000! Det är bara 2000 liv kvar. Vilka glada detta! Vad gör han då? Han är ovanför mig! Ja! Okay. 1000 liv kvar nu, va? Kom igen! Det är bara... Spana Jakob! Ja, vänta! Yes! Yeah. Yeah. Ta saken! Yeah. Yes! Oh my god! Och natten måste ha slut också. Okej, okay, vad fick ni? Jag vet inte. Du tog alla saker. Nej, jag fick ingenting. Du måste ha någonting. Vänta. Nej, ingenting. Pengar möjligen. Ja, för fan. Fan vad svår han var. Nej, hjärtan kommer ut nu. Gör det nu? Ja. Va? Nu kommer det ut! Ja. Ser, ser ni vilken gravstenar det är på de här grejerna? Hallå, vet du vad vi skulle egentligen gjort? Du måste ha soul of sight, Magnus. Hur ser det ut? Jag tror inte jag har någonting. Jag har hoppat 20-30 soul of sight guaranteed, står det. Men då måste någon annan fatta. Nej, jag har det! Ja, med! Hur många fick 20, du? 27 stycken! Gött. Okej. Okay. Det är bara den bossen som droppar det, tror jag. Soul of sight. Men vi avslutar nu, för vi måste då. Ja, man måste det fick den här bossen för att få soul of sight. Men den var ju lätt. Jag kommer lägga i lådan. Ja, vänta. Zombies, eller... Where? Ja, nu avslutar jag nu. Ja.